Välkommen till Bauenpodden. Det här är Ines Abrahamsson och Kerstin Sofia Andersson. Vi har gjort den här podden för vi tyckte det är så viktigt att fler förstår Bauens teori. Vi tror att det kommer att göra nytta för inte bara familjerna utan arbetsplatser och samhälle. Idag ska vi prata om Bauens första koncept, ursprungsfamiljen. Vid förra introduktion så då berättade jag att när jag föddes in i min familj, då brukar man titta på hur det var i familjen 1,5 år före man föddes och 1,5 år efter. Och när jag frågade min mamma om hur hon hade det då, före jag föddes, så berättade hon någonting som jag aldrig hade fått veta. Hon hade faktiskt tagit mina 2 storebröder då och separerat från min pappa som hade gått in i grav alkoholism. Och i det sammanhanget så blev jag ändå till. Och svaret på frågan hur kändes det var du gav mig ju ändå lite tröst. Så att det var verkligen en aha-upplevelse för mig att förstå att jag kom till på ett sätt som egentligen inte var önskvärt. Men min uppgift i familjen, det blev att ge tröst. Vad tänker du när du hör det här? Ja, jag tänker, jag har ju också en så stark upplevelse som jag har fått veta genom att jag efterforskar med fakta i mitt system just kring min födelse. Men om vi börjar, ursprungsfamiljen är ju så otroligt central för oss alla. Vi är född i, uppvuxen och vi är fostrade i. Och hur vår personlighet formas. Och det blir ju så tydligt när du berättar det där. Och jag kan väl säga, för mig var det så att min mamma hade blivit gravid med mig och så dör hennes yngsta bror. Och då var jag alltså på väg. Och hon tog det här så otroligt hårt så hon pratade ju först och främst. Jag visste inte att jag hade haft en morbror som dog när hon väntade mig. Men när jag föddes så hon var fortfarande helt förstörd i sorgen och gick in i ett religiöst sammanhang där hon blev helt uppslukad. Och hon ammade mig men sen var det andra som tog hand om mig. Så att när jag fick veta det här om min lillebror eller morbror att hon hade förlorat honom och hur hon hade hanterat det så förstod jag ju mycket mer av hur min mamma hade det. Och det här blev ju också början på en svår tid i familjen som ledde till skilsmässa så småningom. Så det är ju så otroligt centralt för oss att ta reda på sådana här. Det är ju så dramatiska händelser både för dig och för mig. Och jag har ju mött det så många gånger och kan ge en förklaring till oss hur vi har formats helt enkelt. För de här strategierna som vi har med oss ifrån familjen för att överleva. Vi anpassar oss till vår familjs stressnivå och överhuvudtaget deras sätt att ta hand om oss. Vi vet om vi ska skrika lite mer eller vara lite mer tyst. Eller i mitt fall om jag ska försöka vara god och glad kexchoklad. Det är ju egentligen instinktivt för vi har ju inte förstånd när vi är små bebisar förresten. Nej. Och det här tycker jag ju då Bauen, när jag har studerat Bauen där i Georgetown så är det ju så fascinerande att de använder sig av forskning nära det, vad ska jag säga, biologiska. Och jag har varit framförallt intresserad av när man presenterar forskning kring hjärnan. Jag säger så här, när du berättar det här om din familj eller när vi tar upp det här om vad som har hänt tidigt i livet för oss. Så det är så viktigt att förstå att Bauens teori är så nära kopplad till forskningen kring hur hjärnan fungerar. Och det är ju så viktigt att se att varför blir familjen så otroligt betydelsefull? Jo, det är ju att det lilla barnets hjärna är inte utvecklad annat än det som är det instinktiva, det vi kallar reptilhjärnan. Som kanske är färdigbildad runt 9 månader. Det är ju mammans hjärna som ska vara det som avgör vad det här lilla barnet går igenom. Och det är ju först vid 5-6 års ålder som vi har börjat utveckla något slags intellekt. Så det är en otroligt viktig tid i livet hur man
Att man finns i ett emotionellt nära sammanhang som liksom ser till att man fungerar, att livet fungerar. Och jämfört med andra arter är det ju ovanligt att avkomman kräver så lång tid i ett nära emotionellt sammanhang för att klara sig. Och det är ju grunden i att det också blir så, präglar oss så starkt så att vi har med oss den prägling vi har från det här sammanhanget. Har vi med oss hela livet, och särskilt när stressen då blir hög, så blir det ju den instinktiva delen i hjärnan som blir aktiv när stressen stiger. Vid förra avsnittet så berättade du lite kort om att det handlar inte om att du inte var bra nog, utan det handlar om andra omständigheter som påverkar. Mm. Ja, absolut. Jag har ju burit med mig det här genom hela livet. Det som hände så tidigt när jag var helt nyfödd, och hon bara lämnade bort mig till andra. Och att framförallt att hon, även om hon ammade mig, så var hon emotionellt inte närvarande. Hon knöt inte an till mig, utan hon var i sin sorg och fick tröst i den här religionen som blev så otroligt viktig för henne. Hur det naturligtvis formade mig och präglade mig. Jag märkte så småningom, i skilsmässan så blev jag den äldsta barnet som kom och fick bilda familj med mamma. Mina systrar stannade hos pappa, så att då fick jag plötsligt en ny roll. Då hade hon också utvecklat sjukdom, så att när jag såg henne fick jag tillbaks någonting. Jag fick en emotionell näring av att hon var nöjd. Och det är ju början till hur jag börjar se omvärlden och hur jag börjar se andras behov. För då kunde jag ändå få den emotionella näring som jag behövde. Och det här har ju präglat mig otroligt starkt. Den finns ju kvar fortfarande idag, och det är ingenting som, om vi bara förstår vad det handlar om när jag ser andra människor, att jag inte alltid då behöver ge upp mig själv också i det sammanhanget. Utan att det är en kunskap jag har som jag har haft oerhört nytta av, men som i början i mitt liv var det ju verkligen förödande, för att jag såg aldrig mina egna behov och mina egna behov helt enkelt. Och jag har en liknande erfarenhet förstås. Om jag föds in i en familj där jag ska lätta upp stämningen och jag ser till att alla mår bra och är glad. Så den styrka som jag fått med mig, det är ju att om jag går in i ett rum så kan jag läsa av utan att ens tänka på det hur folk mår. Det jag brukar få till feedback som ledare, det är att du ser mig. Det har elever sagt åt mig, det har personal sagt till mig och så vidare. Och det är klart att jag gör det. Jag är ju danad i att känna av. Det som var nackdelen, det var ju att jag nästan gick in i väggen. För jag menar, det är klart att det har varit jättebra att ha mig i organisationer som har varit lite vibrerande. Eftersom då behöver man ju någon som styr upp och som ser och tar hand om. Och det har ju blivit precis som du beskriver. Man tillgodoser inte sina egna behov, fundamentala behov. Och det är ju en risk att man går in i väggen till exempel. Men jag vill verkligen ändå också understryka, för det har jag ju fått med mig med hjälp av Bauerns teori, det är ju att jag också ska vara otroligt glad över hur kunnig jag har blivit i det att se andra människor. Så det är ingenting jag ska sluta med, utan bara förstå att nu räcker det, nu måste jag tänka på mig själv. Jag brukar beskriva det som en universitetskurs. Ja. Där vi får vissa ämnen tillgodosedd, men som vi kanske inte har bett om. Men vi har fått en otrolig kunskap av de här delarna. Och bara vi kan hantera konsekvenserna på ett klokt sätt. Och det gör vi ju när vi förstår systemen. Ja. När jag förstår att jag behöver inte göra hela världen lycklig. Och i mitt fall är det så tydligt. Jag skapar Västerbottens första avdelning av Hela Sverige ska leva. Sen går jag in i Hela Sverige ska levas riksorganisation, och sen så är jag med i att skapa en europeisk paraplyorganisation. Så att jag har ju verkligen varit en räddare även professionellt. Jag vill ändå säga det, när vi är två så lika så måste vi komma ihåg, det här är bara en typ av strategi. Ja. Jag tycker vi ska komma in på de andra också. Ja, och vi är ju alla strategier, vi har ju alla. Ja. Det är ju en som är ledig i vår ursprungsfamilj, en som vi får
placeras in i för att det passar den familjen där och då. Ja. Vilket är ju väldigt viktigt att förstå i det här. Och det är en annan sak som jag tycker är viktigt att förstå. Om man nu är räddare, alla vill väl vara en räddare. Men det man gör samtidigt som man räddar någon, det är ju att man lämnar ju över ett litet ångestpaket. För jag står inte ut och inte försöker göra det här. Precis, och att man också underförstått ser den andra som inkapabel. Du klarar inte av ditt eget liv. Nej. Och dessutom så gör man dem ju till ett offer då, precis som du sa. Vilket är ju en annan roll i den här ursprungsfamiljen. Jo, och jag tänker, det är ju det här under- och överfungerande. Att om en blir allt för dominant så blir ju den andra ännu mer underfungerande. Ofta är det faktiskt så att det leder till en dysfunktion, att man utvecklar någon form av sjukdom, kanske psykisk eller fysisk. Det hänger ihop med relationen. Jag tycker det är så viktigt att se, för det kan jag verkligen se under min tid i äktenskapet, hur jag till slut drev igenom en skilsmässa med min man som i period av hög stress blev så dominerande. Och jag klarade inte av det, utan det enda jag klarade av var att ge mig iväg. Alltså jag distanserade mig. Och skyllde hela tiden på honom. Det måste jag ju säga att det var hans fel. Men så småningom, så, och med hjälp av den här teorin, kunde jag ju verkligen se att det var mitt eget underfungerande som jag hade redan då börjat utveckla depressioner och så, som gjorde att jag fick det här problemet. Hade jag sett det här tidigare och haft hjälp av Bavens teori, då hade jag ju kunnat ställa mig emot och ta plats på inte underfungera. Och det är så tydligt när jag jobbar med handledning. Så fort man klarar av att börja göra det så dämpas den dominanta personen också. Det du beskriver ju att det är en ömsesidig process. Ja, exakt. Det går inte underfungera om inte någon överfungerar. Och när någon överfungerar så blir det med automatik att man underfungerar. Det är ju så att det är enkelt om någon styr och ställer och tar tag i allting. Det blir ju med automatik. Men det farliga med det här, det är ju till slut att om det här får pågå länge så tappar ju den underfungerande sin förmåga att faktiskt fungera. Just det. Att, om jag säger så här då, det är en ömsesidig process, men för att förstå det så måste man ju begripa att det är en process. Det vanliga i en relation, det är ju faktiskt att man skyller på den andra och man tittar inte på vad man själv gör. Nej, precis. Man utser en syndabock. Och det gjorde jag ju verkligen. Men det är också viktigt att förstå att där ser jag ju i efterhand hur jag hade med mig det här sättet att fungera från min ursprungliga familj. Hur jag hade vant mig att underfungera gentemot, framförallt min mammas sjukdom. Men också min stora syster och alla. När stressen blev högre underfungerade jag. När den inte var hög, då var jag väldigt kapabel och räddade andra. Så det är också viktigt att se hur det hänger ihop genom hela livet. Ursprungsfamiljen, det är ju en räcka av föreställningar, traditioner som ofta man inte pratar om. Så här gör vi i våran familj. Och så föds man in i det systemet och så tror man att det är så här i hela världen det fungerar. Man tar för givet olika saker och så går man kanske in i som vuxen eller i alla fall halvvuxen, då går man in i en relation och tänker att som vi har gjort i min familj, det är ju så man gör. Och sen ska den här andra personen som har levt i ett helt annat system med en helt annan värderingsgrund och vad det nu är för någonting. Samma samhälle, kanske samma by, men ändå har man två olika modeller med sig. Så ska man försöka få ihop en ny familjekonstellation. Och det här är ju jättespännande, för det är precis de här mönstren som man har i en ursprungsfamilj som man har med sig. De har man ju faktiskt också med sig när man kommer till en arbetsplats. Ja, och jag tycker också att precis det du beskriver, jag håller verkligen med om hur ofta man blandar ihop och tror att det är det normala jag kommer från. Men ändå är det så att de här mönstren som Mary Bowen upptäcker och förmedlar om ursprungsfamiljen, de finns överallt. De är samma i alla familjer. Det är bara det att i vissa familjer så är det till exempel konflikt som blir mycket mer tydliggjort. Men man kan ha flera.
Emotionell distans har jag ju pratat om. Det har jag ju haft i min familj. Även under och överfungerande. Men en sak som vi egentligen också måste vara tydlig kring, det är ju projektion på barn. För det är ju egentligen det svåraste. När det sker projektion på barn så är det också att man skickar tryck och den stressnivå som ligger på min föräldrarnas generation och kanske tidigare generationer, skickar man det vidare till nästa generation. Och det kan ju se ut på alla möjliga sätt. Jag vet inte om du tänker på något särskilt när jag pratar om projektion på barn. Jag tänker det som var en aha-upplevelse för mig när jag var i Washington och pluggade, det var ju när man pratar om den här marital conflict, alltså en konflikt mellan föräldrarna som man inte tog itu med och som man då med automatik tog på sig som barn, att det var någonting som det här orsakar jag på något sätt. Och det är ju en klassiker, det pratar man ju om i alla sammanhang. Men det jag tyckte var lite skönt att höra då, det var ju att om konflikten var öppen var det lättare att hantera den som barn. För då förstod man att det är mamma och pappa eller bonusmamman och pappan som är ovänner. Jag vet när jag kom hem ibland att, jag minns särskilt en gång, då satt min pappa och min mamma vid köksbordet hemma hos mig då, och jag kom ifrån skolan och jag öppnade dörren och jag kunde bara känna på stämningen att det var väldigt tryggt. Och så sa min pappa, nu får du gå ut. Och det var ju otroligt hemskt. Det var ju mycket, mycket värre att få gå ut och inte veta egentligen vad de ska göra med varann. Än att faktiskt ha fått vara kvar där. Men det är klart, de ville inte att jag ska förstå det där. Men emotionellt, alltså i hela mitt system var ju stressen enorm där jag gick ut därifrån. Ja, jag förstår det. Och det var ju det här otydliga. Tystnad, det är ju det absolut farligaste för att föra tryck vidare. Just det här med konflikt, det är så många gånger jag har fått frågor kring, eller man har tagit upp att man bråkar så mycket. Då blir de också så glada, de flesta, när de hör det här. Jag säger, bara ni gör det öppet och tydligt så att barnen fattar vad det handlar om, precis det du säger. Då förstår du, när du får komma in och du får höra vad de resonerar om, fattar du vad det handlar om. Och du förstår att det där har jag inte med att göra just nu. Och nu håller de på med någonting. Man kan verkligen se olika mönster. En del har konflikter där de direkt stänger ner när barnen kommer. Och det är förödande om det inte är öppet. Bauer skriver ju apropå det här med projiceringar, tyckte jag var intressant, att projektioner är inte bara negativ, utan det blir skapad en ökad stress om det blir för mycket överkrav på ett sätt som även är positivt laddad. Det skapar en stress. Om det är negativt naturligtvis. Men den tredje som han beskriver, det är ju faktiskt när man inte ger den omsorg som ett barn egentligen behöver. Alltså det är också en typ av projektion och det har jag aldrig hört förut. Men jag kan se det eftersom jag jobbar inom förskolan, jag jobbar i skolan, jag har haft egen familj. Jag kan se, om jag bara utgår från mig själv, när jag har varit under väldigt högt tryck så har jag inte kollat om skorna har varit torkade eller vad det nu har varit för något. Jag har inte orkat ta tag i saker som jag själv inte tyckte var bra, alltså inte ens för mina barn. Jag har stängt av, jag har distanserat mig då för att orka leva vidare. Nej, då är det ju en avsaknad hellre. Men det blir ju en negativ projektion på barnet. Men det är viktigt att komma ihåg, jag tycker vi lever med en så förhöjd stressnivå som är på samhällsplanet idag. Så är det ju lätt att föräldrarna tycker sig vara inte nog bra. Och så blir man ännu mer ivrig på att hela tiden styra och ställa med barnen. Risken finns ju att man projicerar sin egen ångest ner på barnen. Jag har ju gått handledning hos dig, Kerstin. Och då vet jag hur jag höll på med att inte lägga ner min oro på mina barn. Då vet jag du skämtsamt sa, du måste prata om det här uppåt. Och då sa jag, men min mamma, hur ska hon orka med det här? Och då skojade du och sa att men hon ska ju ändå dö. Vi skrattade åt det där för att egentligen, och för stressen uppåt till människor som har en fullt utvecklad hjärna eller som ändå har levt ett helt liv. Det är ju en helt otrolig skillnad mot att ge omsorg som ingen vet varför, utan det är bara för att jag är så himla rädd.
Det är min egen ångest som dämpas många gånger när vi börjar styra och ställa med barnen. Ja. Att man ska ordna och hjälpa dem med allt möjligt. Då handlar det mycket mer om min egen ångest. När jag jobbade hade handledning, så jag hade ju inga föräldrar levande när jag gick där i Georgetown. Men jag började fundera, vad ska jag göra? Och just det här att inte föra det vidare på barnen, den oro jag kände. Och då hade jag en gammal moster som bodde bara 1 mil från mig. Och hon var klar i huvudet, hon var över 80 år. Men jag hade ju aldrig tänkt på att jag skulle berätta om min oro och mina problem. Överhuvudtaget hade jag ju ingen prägling i att lägga mina bekymmer på någon annan. Men då började jag faktiskt göra det. Och det var helt otroligt hur hon kunde ta emot det och vad det öppnade upp för någonting. För hon blev ju inte så pressad i det jag tog upp, för hon levde ju ett helt annat. Hon kunde se mycket nyktrare på det i den situation hon var. Men också att hon kunde börja dela med mig det hon kände igen, som gav mig nya perspektiv. Hon kunde prata om hur det hade varit för henne i en liknande situation med barnen och alltihop. Och det hjälpte ju mig då att få ett annat perspektiv på det som jag brottades med, neråt mot mina barn. Så just det här som du tar upp, att berätta hellre uppåt i systemet om ni känner stor oro, och istället för att börja ha allt för stor omsorg om barnen som de inte heller har behov att få. Det är en sak till som jag skulle vilja ta upp kring. Vi har ju pratat utifrån de här 4 relationsmönstren för att hantera ökad stress i familjen. Det är ju det här med emotionell distans. Den emotionella distansen kan ju visa sig på så många olika sätt. Mitt sätt har ju varit att jag går in i arbete. Ju mer stressen stiger, desto mer arbetar jag. Och blir ju därmed inte tillgänglig för de som jag behöver vara i emotionell kontakt. Mina barn eller mina syskon och de som står mig nära. Min mammas emotionella distans kom ju så tydligt fram just i sjukdom. Men det kan ju också vara att man distanserar sig geografiskt. Bestämma sig för att jag flyttar härifrån. Min mellandotter åkte ju ganska snart när hon blev klar med sin utbildning. Före 20 års ålder flyttade hon ju 100 mil från mig. För hon hade samma fokus mot mig som jag hade haft på min mamma. Och det blev för tungt, för hon fick inte leva sitt eget liv. Hon var så upptagen av att jag skulle må bra. Och när hon fick flytta ner 100 mil från mig, då kunde hon leva sitt liv på ett helt annat sätt. Så småningom har vi ju fått ta itu med det här och vad det handlar om. Men hon vill ändå stanna kvar där 100 mil ifrån. Men vi är ju i kontakt på ett helt annat sätt numera. Så det du beskriver, det är att när du växte upp så var ditt fokus på att din mamma skulle må bra. Och utan att du förstår det så för du över det på din dotter. Ja. Som utan att veta det så tror hon att hennes huvuduppgift är att mamma ska må bra. En lösning blir att flytta då förstås. Ja, precis. Men det är så intressant också att se att just den här emotionella distansen, man kan ju tro att man är ovänner eller något. Men vi hade alltid roligt, min mamma och jag. Och jag och min mellandotter har alltid haft roligt tillsammans. Men det är ju för att jag har varit så nöjd och glad att jag har någon som ser mig. Det förstår jag ju. Så jag får ju verkligen skärpa mig ibland att inte utnyttja det. Nu har du pratat om att vi har pratat om de 4 mönstren. Vilka mönster då? Ja, ska vi räkna upp dem menar du nu här? Det tycker jag. Ja, det är ju dels konflikt mellan makar som vi har tagit några exempel på. Vill du förtydliga någonting där? Nej, jag berättar om min mamma och min pappa. Både när de var tysta och när det var en öppen konflikt. Ja. Och sen projektion på barn som vi nyss var inne här på. Och så över- och underfungerande. Där jag tog exempel med min stora syster. Och sen nu tog vi emotionell distans. Och det är ju de 4 relationsmönstren som Mary Bowen finner när han studerar ursprungliga familjen. Om vi nu ska tänka oss att de som lyssnar på det här ska börja på att analysera. Vad ska vi ge för tips? Tiden före och efter födelsen.
Det fick jag ju också verkligen ut så mycket av när jag fick börja jobba så. Vad hände tiden 2 år före och 2 år efter födelsen i familjesystemet? Och då ska man inte bara se på mamma och pappa, utan då ska man också se kanske en farfar dör, en mormor blir sjuk eller någonting. Man ska också titta på alla sådana fakta om det som händer i systemet. Det kan vara någon som flyttar långt eller någon som byter arbete på ett kanske lite mer dramatiskt sätt och så vidare och så vidare. För allt det som händer i familjen påverkar också stressnivån. Och det säger någonting om hur jag kallar det primära vårdare, men om det är då mamman och pappan, hur deras hjärna är tillgänglig för att se mig, eller om de är för mycket i en reaktion mot stressen som sker i systemet. Och det är ju så avgörande för vad jag får till mig för någonting som det nyfödda barnet i form av den emotionella näringen som vi verkligen behöver. Ja, och förstå också att kanske ens mamma eller pappa är väldigt ockuperad av någon av deras föräldrar. Ja. Så att de inte har nog mycket energi eller vad man ska säga för att kunna ta hand om sitt barn eller se sitt barn. Man kan ju ta hand om ett barn, men det kan man göra på olika sätt. Ja. Så att man förstår att det handlar inte om att hitta skuld, vem som är skyldig till att det var som det var. Utan det handlar om att förstå sammanhangen och varför det blev just så att jag ska ha den här rollen som vi också pratar om. Varför blev det naturligt att jag blev den som skulle göra familjen glad, eller varför var det alltid jag som skulle vara arg och säga ifrån, eller varför det var alltid jag som det var synd om. Så nu har vi tittat på betydelsen av hur var det för oss i sammanhang när vi föddes, och vi har tittat på hur det har varit för våra föräldrar i deras sammanhang och syskon och så vidare. Och helt plötsligt så kan man få mer förklaringar över vilka strategier de har valt. Och jag tänker att det är den stora vitsen med att förstå ursprungsfamiljen. Precis som Bowen sa när han tittade på de här familjerna med ett schizofrent barn och såg att mamman och barnen hade en typ av relation, men att den förändras när pappan kom in i rummet. För att förstå det så behövde han titta, vad var det som gjorde att mamman agerade som hon gjorde, och titta hennes familj. Och vad pappans strategier var från hans familj. Och för att kunna förstå varför de familjerna gjorde som de gjorde så behövde de titta i nästa steg. Så att 3 generationer är egentligen en grund för att man ska förstå lite grann om de strategier som man har fått med sig. Hur vi har danats helt enkelt. Och vad som gör att vi är briljant inom vissa områden och kanske behöver träna lite mer på andra. Det är väl en summering av det här ursprungsfamiljen, eller hur? Ja. Nästa avsnitt så ska vi prata om differentiering. Ja, differentiering av självet. Och det är ju det enda koncept som handlar om individen i Bowens teori. Men det är ju individen i sammanhanget naturligtvis. Men det är framförallt individen. Och det här konceptet kommer ju kunna ge svar på frågor som: vem är jag? Vad står jag för? Vad tar jag ansvar för och vad tar jag inte ansvar för? Hur klarar jag av att ha avvikande åsikter gentemot de som är betydelsefulla för mig? Alltså, jag kan ju vara rädd att jag tappar förtroendet hos någon om jag inte håller med. Alltså graden av differentiering av självet kan visa sig om man söker svar på de här frågorna. Ja, och det handlar ju förstås om vår förmåga att kunna skilja på vad som är mina behov och någon annans behov. Och vad är min åsikt och vad är någon annans? För ofta blandar vi ihop det här. Just det. Det blev ju så tydligt för mig när jag började studera den här teorin. Det var ju att den absolut viktigaste förmåga en människa har, det är ju förmågan att anpassa sig till nya situationer. Hade vi inte klarat det hade vi inte funnits som art. Vi klarar av att anpassa oss i den förändring som ständigt sker omkring oss. Så det här med differentiering handlar ju om när nya fakta kom, att man kan säga, ja men hoppsan, då byter jag ståndpunkt. Och då handlar det inte om att det är instinktivt för att det är den här gruppen så ska vi tycka så, och i den här gruppen ska tycka. Du kommer förstå någonting mer och då kommer du kanske att förändra en del av din ståndpunkt istället för att reagera reaktivt. Det ska vi prata om mer vid nästa avsnitt.
Tack för den här gången. Tack för idag.